Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Om ni undrar vad det är som låter i bakgrunden, jag är osäker på om ni hör, för att jag har ju uppgraderat min mikrofon. Hunden äter mat och han äter långsamt, så det låter lite knapert emellanåt. Hur som helst, idag ska vi prata om något av det roligaste jag någonsin gör på min kanal. Och det är mina årsämtis. Jag har inte spelat in den än, direkt efter att jag spelat in det här introt så kommer jag sätta mig på mattan och börja sortera kategorier. För er som inte vet då, varje månad, eller nästan varje månad i alla fall, så gör jag en emptis på min kanal där jag alltså pratar om skönhetsgrepp som jag har tagit slut på, smink, hudvård, hårvård etc. Och jag sparar alla dessa i flera stycken stora lådor. Och nu så ska jag visa er sammanfattning. Jag kommer lägga ut allting, ni kommer få se allting, se hur mycket jag tagit slut på saker. Jag är duktig på att göra slut på saker, onekligen. Men jag vill verkligen poängtera att jag har enorma mängder smink och skönhet. Så jag går inte igenom saker på samma sätt som kanske en vanlig person gör. Men jag sminkar mig varje dag, ibland flera gånger om dagen. Jag går igenom mycket produkter. Så jag hoppas att ni är taggade på att se den här årsämtisen. Och att ni är taggade på att få se helt enkelt vad jag har använt för grejer under året helt enkelt. Så jag tycker inte vi tjatar någonting mer, utan nu hoppar vi direkt in i mina årsämtis 2019. Vi börjar med en ganska enkel kategori, och det här är body butters och krämer till kroppen. Två stycken stora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 stycken vanliga body butters. Ganska sjukt, men jag älskar ju att smörja mig. Som ni ser här ganska tydligt, där var min hund, så är argandoften min absoluta favorit, vilket jag pratat om en hel del också. Sedan har jag gått igenom två stycken bodyyoghurt. Ärligt talat så är jag ganska säker på att det är fler. Men jag är rätt säker på att det är fler, men de har väl inte hamnat i lådan. Som sagt, allt lyckas ju inte riktigt gramla in det här. Två små body butters, en body lotion ifrån Ameliorate, en från Monsoon som jag tyckte bra om, en från Rituals, Ritual of Holly. Jag har en till sån här, den här gillade jag mycket och den luktar fantastiskt. Fantastiskt gott. Så den här skulle jag kunna tänka mig att köpa om igen. Och sedan har jag också gjort slut på en sån här, och jag vet att det är i alla fall upp en till sån här lotion. Som sagt, jag smörjer mig morgon och kväll året runt, och jag går igenom en hel del, mellan en och två produkter i månaden. Det där är min hund som vill ha min uppmärksamhet. Men det är i alla fall den första kategorin i den här årsämtisen. Sedan är det dags för duschgeler, handtvåler och skrubbar. Favoritskrubben har varit den här. Det här är Brazilian Cuckoo Scrubbing Oil ifrån The Body Shop. Jag har också verkligen tyckt om den här, enzym och AHA pilen ifrån Skin Treat. Annars är det rätt standard här, mycket body shop såklart. Och så, jag såg också att jag hade en kräm här som jag missade i förra, Skin Treat Body Soufflé, som jag har älskat och faktiskt köpt i full size. Så, ja, alltså det är bara duschgrejer, skrubbar etc. Inte så jättekul. Har ni några frågor så får ni givetvis ställa det. Glöm inte bort heller att ni gärna får lämna era empties och vad ni har älskat under året, eller om det är någonting som ni är intresserade av. Svara gärna på frågor också om det är någonting. Men här ser ni i alla fall vad jag har gått igenom under året. Och här är det säkert också mer. Ibland, du vet, städa Fredrik, toan och sånt, du vet, slänger ut tomma duschgel och sånt. Han är säkert inte duktig på att komma ihåg och lägga det i mina empties. Så att det här är det. Och det är en hel del alltså, verkligen. Nästa kategori är hårprodukter. Jag slängde faktiskt i de tre parfymerna som har tagit slut också. Jag kan börja med dem. Moschinos Cheek Pearls har varit en av mina favoritparfymer ever. Går inte att få tag i längre typ, saknar. Äpplet har ju varit en favorit hos mig i jättemånga år. Har redan en ny sån. Och sedan har jag tagit slut på också den här. Det är någon kändisparfym av något slag, jag vet inte. Som jag tyckte var helt okej, bra. Så de har jag gått igenom, och jag har verkligen jobbat igenom en hel del parfymer också, men de har i alla fall tagit slut. Sen tror jag inte det är någon chock, ni märker ganska tydligt här vilket som är mitt favorittorrschampo. Det är ju Kronans torrschampo, enkelt oparfumerat. Gör verkligen huden, eller håret, renare, eller känns renare, utan att lämna en jobbig beläggning eller, ja, du vet, någonting sånt. Så den här älskar jag, går ner till att jag har gått igenom en himlans massa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken. Jag har också gått igenom flera stycken såna här Lernberger & Stasing Dry Clean Black. Den är jag lite snålare med det här året eftersom den har utgått. Jag har gått igenom lite hårspray från GHD, Redken, Got To Be. Den här är jag jättesugen på ny, om någon har ett bra tips. Det här är alltså en root spray, och jag som har svart hår får ju utväxt väldigt snabbt. Men jag tyckte att den här kladdade av sig lite för mycket.
Så har ni tips på en bra root spray för svart hår, så se till, för att jag behöver en ny. Men det här är alltså allting som jag har tagit slut på. Jag går inte igenom så mycket hårvård eftersom jag är så dålig på att fixa håret. Det är ett av mina nyårslöften i år att bli lite bättre på det. Men torrschampo är ju livet. Så en hel del har jag gått igenom där alltså. För det första så hittade jag en till body butter. Det här är Juicy Pear. Den låg lite gömd bakom hårgrejerna. Så den har jag gjort slut på med. Från i våren, vad heter det? Där är min hund. Hej älskling! Sedan har jag sparat den här för att ni är många som brukar fråga vilken hårfärg jag använder. Så jag sparar den sist nu när jag färgade håret. Det här är den jag använder oftast. 590 ifrån Schwarzkopf. Men så här är då hårvården. Här borta står det, jag vet inte om ni ser, men det står tre utav varje. Och det är Shea, shampoo och balsam ifrån The Body Shop. Jag har också redan köpt nya sådana här, kommer fortsätta göra det, tycker jättemycket om. Här ser ni min fula hund. Och sedan har jag ju också tre stycken såna här hårmasker då i samma serie som jag älskar. Innan jag använde Shean så använde jag de här. Tyckte mycket bra om, men jag fick lite irriterad hårbotten efter typ, jag hade en sån här omgång innan de här. Gud vad han vill ha min uppmärksamhet. Det är bara för att han undrar vad det är för grejer jag håller på med. Men så det här är i alla fall shampoo balsam från Moroccan Oil. Älskar dessa, men som sagt, jag fick lite irriterad hårbotten till slut. Andra saker som jag har gått igenom lite grann som är värt att nämna, nu ska vi se, är märket Budgie. Det är ju ett nytt märke på Kicks, jag tror det finns på Lens nu också. Sjukt, sjukt, sjukt bra. Det här är äppelvinäger-skrubben och det andra är en hårmask. Det är framförallt skrubben som jag älskar och jag har redan köpt en ny sån här. Ida Varis grejer har jag testat i år, hatade. Jag har lagt den här för att nämna det. Jag gav bort schampot och balsamet nästan omedelbart. Värdelöst. De här från Davines, heter det så? Davines är skitbra. Sedan har jag lite så små produkter. Jag har lite andra masker till håret och sådär. Jag har bananmasker från Body Shop som jag också tycker jättemycket om. Men jag älskar Shea lite mer. Så det var alla hårgrejer jag har gått igenom. Det kanske gömmer sig någon mer någonstans. Men mycket hårprodukter i alla fall. Här har jag klumpat två konstiga kategorier, bland annat deodoranter. Favoriten här har ju varit den senaste upptäckten, det är Skin Treats antiperspirant, älskar. Jag har också gått igenom ganska många såna här aloe vera ifrån Body Shop. Det har ju varit en favorit tidigare, men framåt slutet så tyckte jag att den inte var lika effektiv längre. Det är egentligen de som är någonting att prata om, men man går ju igenom en del deo. Jag tror inte heller att man har sparat alla riktigt liksom. Gjort slut på två stycken nagellack remover. Jag har gjort slut på, var ramlade alla de här då? Jag hade tre såna här i empty sen. Det här är almond och cuticle oilen ifrån The Body Shop, älskar. Jag hade lite andra oljor. Och det här är alla handkrämer. Som ni ser är Body Shop i överdriven topp. Jag gillar verkligen almond och milk. Och jag har gått igenom ganska många såna här vanilla marshmallow ifrån förra julen. Jag har grymt mycket handkrämer, men Body Shop är en favorit. Och Body Shop Almond, det här är som en fetare kräm typ, som jag brukar ha vid datorn och kladda i mig när jag ska sitta lite längre. Men jag älskar handkräm, den här gillade jag också verkligen. Le Couvent, jag vet inte fasen, men den här luktade skitgott. Är det här plast? Kan jag sortera den här som plast? Mm, älskar den i alla fall. Så ja, det här är alla handkrämer i alla fall som jag har gått igenom och deodoranter. Det här är min hög med sheet masks och servetter. Jag har gått igenom ganska mycket sminkservetter. Alltså verkligen. Jag kan visa dem och så får ni ställa frågor om det är någonting speciellt. Men ja, jag går igenom en hel del sminkservetter, det gör jag. Jag försöker hålla ner det, men ibland är det så himla smidigt när jag sitter och sminkar mig och så, filmar och sådär. Sheet mask är också så här, jag kan inte gå igenom alla. Ni ser ju här, det är hur många som helst. De flesta har ni fått en recension om i videor eller på mina Instagram-poster eller sådär. Det är klart att jag inte alltid maskar, men oftast när jag har någonting nytt så brukar jag försöka visa er. Jag pratar mycket om sånt här på min Instagram-story. Den här gillade jag verkligen, den fick jag av min kompis Eva på, när jag fyllde år. Ja, ni ser ju, jag har från alla märken i alla prisklasser, alla typer. Ja, alltså jag gillar att sheetmaska. Och det här har ju varit en favorit hos mig, aloe vera. Den har jag ju många av.
Så ni ser ju, de här var så jävla bra också från Skintology. Men ni ser ju, jag har gått igenom sjuka mängder sånt här. Och det kommer jag nog att fortsätta att göra, tror jag. För att jag älskar sheet masks. Och jag har hur många som helst på lager alltså. Men det finns inte så mycket mer att säga. Har ni några frågor om några specifika så frågar ni. Jag la också en puller här. De här har vi pratat om så ofta i mina empties att jag har inget nytt att säga om dem. Så ja, det var alla såna grejer. Nästa kategori är face mists och ansiktsmasker. Jag har gått igenom några stycken ifrån Body Shop. Alltså jag har verkligen mycket ansiktsmasker igång. Så det blir verkligen målet 2020 att gå igenom. Men jag har de här två, det är två av mina absoluta favoriter. Amazonian görs inte längre. Men ginsengen är min toppfavorit. Lush Cup of Coffee, ni vet ju vad jag tycker om den. Favorite, den ska jag spara för den kan man ju lämna tillbaka till Lush. Jag har gått igenom en skrubb var det här faktiskt, men jag kör den ändå. Där är min hund. En skrubb i alla fall, den tyckte jag var helt okej. De här vet ni att jag brukade älska, jag går alltid igenom massa såna här. Men de har ju bytt formulan på den och den nya suger. Jag har lite In The Beauty, Kicks, Lumina, Yves Loom. Jag har en sån här The Ordinary blodmask. Och jag har några såna här koppar, det finns säkert fler. Från The Body Shop där då. Jag ska se om jag kan slänga iväg lite. Så vi får plats. Sedan har jag mistar. Kat Von D, Max Fix Plus. Den ska jag också spara för att någon gång kan jag göra back to Mac. Glam Glow. Linda Hallberg Cosmetics. Body Shop. L'Oreal. Kix. Det här var en cleansing oil. Fan, den där sparar jag till sen. Man är ju för dålig. Mario Badescu. SPF spray från Garnier, Beauty Pacific, jag har en Smashbox Primer Water, MAS och en Isadora. Och det är ändå sjukt bra mistat av Maggisen i år. Jag har en hel del mistar som är, du vet, lite kvar i. Men det får bli 2020s projekt, hörni. Så sjukt bra på mist-departementet, tycker jag. Tycker inte ni det? På det här bordet nu så står det toners, micellärvatten och exfolierande produkter. Exfolierande produkter har jag inte supermånga. Jag kommer du ha det sen. Jag kommer upp till mamma. Exfolierande produkter har jag inte supermånga. För det kommer ni se på serumsteget. Men jag har ganska mycket vad heter det? Kemiska. Heter det så? Nej. Ja, men alltså inte mekaniska exfolieringar liksom. Men jag har några här från Elemis. Jag har en från Body Shop, en från La Roche-Posay och en från Caudalie. Jag tyckte ingen av de här var super bra. Jag har lite micellärvatten, toners, Pixie Glow Mist. Eller Pixie Glow Tonic. Den här är ju jävligt bra, Garniers micellärvatten. Men egentligen ingenting superspeciellt. Det här är en holy grail för mig. Jag har alltid den sån här i skåpet, jag har den nu. Det är samma sak med Gentle Eye Makeup Remover. Men det här är ju grejer som i regel håller väldigt länge. Det är samma sak med Glow, den här, jag har ju en stor nu inne i badrumsskåpet. Alltså en tre såna här får det plats i. Och den är strax slut, men jag hann inte klart med den innan årskämtisarna. Så den kommer ju liksom nu i början av 2020. Om ni nu fortfarande vill se empties då, så kommer den 2020. Men därför har vi inte gått igenom så många fysiskt så här. Men det är ju en gigantisk flaska. Så toners, micellärvatten, makeup removers, exfolieringar. Sjuk kategori ändå. Ja, galet. Och det här är ju grymt med tanke på att man bara exfolierar kanske en eller två gånger i veckan. Hur går det, älskling? Han tycker ju att det luktar för gott nu i alla grejer. Han vill ju slicka på alla. Gör inte det nu. Så sjukt bra kategori ändå, måste jag säga. Sedan är det dags för rengöringar. Och rengöringar har jag gått igenom en hel del. Och det är ju inte så konstigt. Jag har väldigt mycket smink och jag rengör ansiktet morgon och kväll. Solklar favorit. Och jag är chockad över att det inte är fler. Jag har en som nästan är slut i badrummet nu. Men det här är tre stycken Camomille Body Butter ifrån The Body Shop. Nu ska vi se vad jag tappade på golvet. Sedan har jag några solklara favoriter. Purity ifrån Philosophy är ju en av mina absolut favoriter. Den här kommer jag definitivt att köpa om. Den här älskade jag. Och det gjorde jag också med den här, Ole Henriksen Wonderfeel. Båda de här två solklara vinnare det här året. Fy fan vad bra. Annars har jag helt okej cleansers här. Babors hyöl är ju en jättebra första cleanser. Så jävla bra. Lika bra som kamomillsmöret skulle jag säga. Men lite dyrare.
Så jättemycket cleansers verkligen. Jag hade verkligen glömt bort hur mycket jag älskar de här. Men de här två vill jag köpa nu. Kommer antagligen beställa väldigt väldigt snart för att jag älskade dem. Det här var ju lite av en besvikelse då, Yves Lume Cleansing Balm. Den är ju inte alls lika bra som kamomillsmöret och då är den väldigt mycket dyrare. Här är serum och dagögonkrämer typ. Ja. Saker som sticker ut, Hyaluronic Shaken från Anne-Marie Berlin. Fy fan vad bra, jag saknade den som fasen. Pure Active Serum, supercocktail med syror och sådär, saknade som fan. Älskade Hydra Miracle Serumet från MPK. Massa Ordinary Serum som jag älskar, Hyaluronic Acid, den är ju en superfavorit. Den här är väldigt intressant också, det här är en 7-dagars Hyaluronic Acid Boost, svinbra. Dyr dock. Jag har lite dagkrämer, några är bättre än andra. Kiehl's Ultra Facial Moisturizer, en av de bästa produkterna som jag har testat 2019. Olle Henriksens Transform var okej. Jag gillade verkligen inte Banana Bright Eye Creamen. Däremot älskade jag ju Tromborgs ögonkräm och Clinique's. Så helt okej kategori, men ändå. Ja, jag borde ha gått igenom mer, men ja, jag har väl inte gjort det, tydligen. Så ändå ett helt okej bra, men som sagt, the shits har redan en stor sån här nu. Så ja, bra ändå, känner jag. Den egentliga sista kategorin är smink. Jag tycker ändå det här har varit ganska sjukt om jag får välja. Ska du vara med på sminket? Jag tror inte det. Gått igenom en hel del mascaror. Favorit här har helt klart varit Megalängden ifrån Wet n Wild. Och den här ifrån Pixie. Resten, alltså färg är också bra. Resten var okej. Men det är bara mascaror så de hivar jag bort direkt. Sedan fransar. Det är 4 stycken Lia Hanna Cosmetics. Ett par Pure och ett par Depend. Har älskat Lia Hanna Cosmetics. Det har nog inte undgått någon. Foundation är den stora. Vi snackar Revolution, vi snackar MAC, vi snackar 2 stycken matte ifrån Lumene som är en av universums bästa fucking foundations. Jag hörde dock att de har gjort om den nu. Wet n Wild har jag tagit slut på, de slänger vi bort. Jag har gjort slut på en Sculpt Excellence i färgen Cashew. Det här är den gamla förpackningen med den här. Numera är det ju en pump på den här. Absolut holy grail för mig. Lite MAC, lite Marc Jacobs, lite Dior, lite Armani, lite NYX, 2 stycken NYX faktiskt, älskat den här. De kan vi ställa bort lite. Primers, Smashbox Hydrating, primer från Wet n Wild, en Strobe Cream, en Hangover och en Rese Hangover. Absolut älskar allihopa, jag gör inte slut på en primer om jag inte älskar dem. Så de här har fått mycket kärlek, de flesta har jag redan köpt om. Inte Wet n Wild och inte Smashbox, men de här har jag redan nya. Älskar dessa så himla mycket. Mycket söt. En grimma skugga, ett glitter och slut på ifrån Makeup Store. Det här är en gammal förpackning. Och det är den här superfina hologram, den finns fortfarande kvar. Det är holographic glitter i den här. Lite brynprodukter har jag gjort slut på. Och det är en pomade. 2 stycken Gimme Brow och en brow gel ifrån Idun som jag älskar. Älskar, älskar, älskar. Jag har nyligen köpt en ny Gimme Brow faktiskt. Så de slänger vi bort. Bara 4 concealers. Jag undrar om det verkligen kan stämma, men det kan det kanske. Jag går inte igen. Jag har så många igång jämt liksom. 2 Maybelline som jag älskar. En Body Shop och en Colourpop. Allihopa rekommenderar jag väldigt, väldigt mycket. Drop day. Jag har gjort slut på 5 stycken Duos gröna franslim. Inga konstigheter. Jag har redan 2 stycken nya. Älskar dessa limmet. Det finns inget annat i livet som jag älskar lika mycket. Jag har alltid ett svart ifrån Makeup Store som är det bästa svarta franslimmet. För att ibland när jag gör till exempel ett svart smokey eller någonting annat väldigt mörkt, då vill jag ha ett svart lim också. Så den har jag också faktiskt tagit slut på. 5 stycken, 6 stycken franslim. Det säger ju en del, eller hur? Jag har faktiskt tagit slut på 5 stycken puder. Too Faced Born This Way, Rimmel Stay Matte, Isadoras, vad heter den här ens? Fixing Blotting Powder, Infinity Filter och MAC Prep and Prime som jag älskar. Oj då, det var lite kvar den här. Men älskar den i alla fall. Ja, det finns säkert en anledning till varför det var lite kvar där i. Men MAC
kommer jag spara förpackningen på, för att det kan man ge back to Mac då. På en Mac-butik, tyvärr inte i Sverige, men vi åker ju utomlands lite då och då. Jag kom på att jag slängde bort 2 stycken Mac-grejer förut, så de ska jag lägga i en hög. Jag har också 2 stycken Mac Painterly Paint Pot där, och Soft Ochre Paint Pot. So nice. Nu ska vi se. En Wonder Nail från Isadora, den sög. Och ett bronzing powder ifrån The Body Shop. Jag har också, är det här ens plast? Jag kom på att jag kan nog inte slänga de andra, ah, det är ett senare problem. Jag har gjort slut på en ögonbrynspenna ifrån H&M. Winget liner ifrån Färg, älskar. En tub Pilois och ett glitter glue ifrån Too Faced. Really good. Sedan är det läppbalsam, och favoriten här har ju tydligen varit Nux. Den är ju fruktansvärt bra. Jag har faktiskt 2 sådana här igång, en i handväskan och en vid min säng. Älskar den här, så himla bra. Och sen har jag lite annat, men de är inte lika bra. Men de här är så jävla bra. Och det var sminket, hörni. Sen när jag var färdig så insåg jag att jag hade en hög här. Det är lite blandad skit, ärligt talat. Ingenting roligt, ärligt talat så. Så det var sista klippet, hörni. Jag hoppas ni tycker att den här videon har varit rolig. Om ni gör det, glöm inte bort att lämna en liten tumme upp. Och lämna gärna en kommentar så att jag vet att ni uppskattar den här typen av videor. Ha en fantastisk dag. Och prenumerera gärna innan du går ifrån. Förresten, vill jag att jag gör en sån här för 2020? Ska jag spara mitt skönhetssmink hela det här året? Ska jag inte? Det tar väldigt mycket plats. Men det är ändå kul, tycker jag. Så, tack så mycket. Ha en bra dag. Hejdå.